Jag tänkte faktiskt att jag skulle göra uppgift 99 på det gamla provet från 2019-02-22. Dubbelklickar för att öppna Excel-filen. Hoppsan! Vattnets egenskaper vid olika temperaturer. Då måste jag börja med att se vad det här är för någonting. Jag tittar på instruktionen först förstås. Härma. Ja. Tack för det du. Då får jag väl försöka med det då. Här. Ja. Jag ska se om jag har någon hjälp på inlämning. Ja, det hade jag ju då inte. Ingen hjälp här inte. Gör din inlämning här. Då får vi väl fundera. Ser att jag har en anordning. Undrar vad det är som det står här. Ange temperatur. Det är ifyllt 0 grader och framför lite för kallt att simma i för min del så är det en nolla. Det är samma som där i ifyllnadsfönstret. Cellen. Och likaså framför snart kan man åka skridsko. Gult fält och gradtalet framför de här bägge. Undrar nu vad som händer om man skriver någonting annat här. Skriver minus ett till exempel. Minus ett. Hopps. Då blev det en siffra i matningsvärdet. Framför is, skridskorna fram. Och så blir det gult där istället. Okej. Okay. Man skriver två det här. Vad händer då? Lite för kallt att simma i för min del. Ja, det kan jag ju hålla med om. Och sen, vad då? Kan man misstänka att... Kan man väl simma i? Med mina preferenser så vill jag nog att det ska stå 22 grader där. Och kanske 25. Ja. Nu får man den här. Kan man väl duscha i att tända sig då? 37 kanske. Ja. Så funkar det. Ska vi se här om jag har. Bara 30 då. Och så, aha, då tänds de bägge. Kan man väl simma i 30 grader? Ja, det verkar väldigt varmt. Duscha, ja. Alldeles för varmt duschvatten. Ja, det borde ju vara vid 50 grader. Prova där. Okej. Nu tror jag att jag börjar fatta det här. Hur det funkar. Kokar, det gör det väl vid 100, va? Ja, det stämmer. Så. Alltså funkar det på så här... Det här viset att det blir synlig text och gult fält framför de rader som beskriver då vattnets egenskap. Då får man väl göra en liten analys och se hur när jag ska byta. Det här handlar ju helt klart om villkorsstyrd formatering. Jag tror nästan att jag börjar med de här olika raderna. Kokar och alldeles för varmt duschvatten och så vidare. Då är det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken sådana här rader. Ja, G5, är det så? G4, där började. I G4 och så ska det vara 1, 2, 3, 4 kolumner. G4 och 4 kolumner. Då gör jag väl det då. G4. Det är där va. Och sen så 4 kolumner. Som ska vara sammanslagna. Klick i första. Shift ta nere. Klick i sista. Nu har jag markerat 4 stycken. De ska vara sammanfogade. Eller hur? Visst ser det så ut. Jajamän.
Så jag går till justering, klick där och väljer sammanfoga celler, bock i den och trycker på OK. Då är den som det ser ut i förlagan beträffande storleken och platsen. Så fint. Sen ska det vara någon slags ljus brunröd färg på den. Då gör vi väl det då. Markerat. Färgpytsen. Och kan det vara den där rackan? Titta på förlagan. Är det så noga det här? Den var väldigt ljus. Jag får nog ta ett snäpp ljusare där. Jag tar den där. Och nu när jag har gjort en. Och det var ju 7 stycken skulle vara sammanlagt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Då kan jag väl faktiskt kopiera den där kanske. Skulle det vara... Vad är det nu för någonting? Klockan är 9. Men... Nu får du allt lugnare lite grann här. Ja, tiden går. Förlagan. Det är en rad emellan. 7 stycken sammanlagt. Och jag gör... den där är ju markerad redan. Sådär. Ska det vara en ram runt förresten? Nej, det ska det inte vara. Det ska vara ramlös. Ramlösa. Kontroll C. Kontroll V. Kontroll V. Nu har jag 3 stycken. Kontroll V. Kontroll V. Och kontroll V. Hur många har nu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. En till. Kontroll V. Vad fint. Nu är det lite fel färg på de här. Men vi tar en sak i taget. För att bli av med myrkrypet där runt första. Så trycker jag på Escape. Sen, jag kan ju färglägga de här som det ska vara först. Då ska det tydligen vara fallande 3 stycken i den här rödbruna nyansen, koloreringen. Fyller jag på med den som ligger under. Här är min färg. Puts, och där, så, den där kanske. Och så tittar på förlagan. Men det där är ju så himla exakt. Fantastiskt. Vad ska det vara sen då? Ska det vara ljusblått där? Okej. Okay. Då letar vi rätt på de ljusblåa. Då är det den där först. Kan det vara så? Nej, den var nog lite för ljus, va? Ja, det tycker jag faktiskt det märker vara. Vi tar ett snäpp starkare blå. Den där. Så nästa tar vi, det blir den där tror jag. Nästa så tar vi, är det den där tror jag, är det den? Den där måste det vara. Är det så på förlagan? Nästa. Men ja, det blir lite för starkt det där. Jag ser ju nästan ingen skillnad på dem. Är det här så himla viktigt då? Ja. Vi brassar på med dunderblått här. Så. Den är sån. Den är sån. Ja, så skriver jag väl texten då så jag vet. Jag har ju en liten fusklapp. Jag har ju också gjort en analys när de här slår om. Och då ser det ut så här. Så att jag har ju skrivit det på en liten fusklapp som sagt. Och vi ser någon om det kan man göra för hand eller i Word, vilket som är enklast. Då är det ju så här att antingen har man gott minne eller också har man ett papper vid sidan om som man använder. Eller också har man stor skärm och kan ha det här samtidigt. Men jag har alltså skrivit ut den här. Men så här ser det ut då. Att jag har en lapp vid sidan om. Eller att jag har en fil där jag har skrivit in de här sakerna som jag kommit underfund med.
Tillbaka till ordningen. Som sagt, med gott minne eller att jag har fusklappen vid sidan om som jag har, så skriver jag här i den här rutan som jag är nu. Här kokar. Och sen ska det stå alldeles för varmt duschvatten. Bom, bom. Alldeles för varmt duschvatten. Därefter kan man väl duscha i. Bök. Lite bokstavsfel här. Kan man väl duscha i. Och sen kan man väl simma i. Kan man väl. Ojs. Ja, det går alltså inte att trycka så, utan man får gå in i skrivläge igen. Placera markören där det har blivit fel. Väl. Simma i. Så. Så. Och sen då? Lite för kallt att simma i för min del. Lite för kallt att simma i för min del. Ja, det verkar bli rätt det här. Och sen då, här skulle det stå, ange, nej, snart kan man åka skridsko. Åka. Skridsko. Och sen den sista, is skridskorna fram. Jag läser alltså på min fusklapp hela tiden. Det kan du också göra. Skridskorna fram. Och så skulle det vara ett utropstecken därefter. Jupp, så. Och så tittar vi på förlagan. Kokar alldeles fram. Men det skulle vara vit text här på den sista. Då får du göra det då. Markerar. Och gå till bokstäverna här. Bokstavsteckenfärg. Välj vit. Ja. Vad fint. Ja, då har vi åstadkommit det då. Analysen som jag gjorde, den visar ju då. Vi börjar med den som här som är högst upp då. Kokar. Om ange temperatur är större än eller lika med 100. Ange temperaturfältet har jag inte med ännu. Då får jag ta det. Så, och den ska ligga, vadå? Den gula rutan där ska ligga i D5. Då gör jag likadant då. D5. D5. Det är väl ungefär. Nej, där är det. Ska det inte vara överkant? Nej, det är det inte, nej. Utan den ligger i D5 och den ska vara gul. Färgpytsen. Gul. Ska det vara ram runt? Nej, det verkar inte vara en ram, utan det är att den är markerad i den här låsta, i det här blåsta bladet. I det här låsta bladet förstås. Och i som ledtext för det här fältet så står det ange temperaturkolon och så är det högerjusterat. Det är två celler som är sammanslagna. Då gör jag likadant. Den där, klickar första, skift av nere, klickar sista, justering och sammanfoga celler. OK. Och så skriver jag ange temperatur kolon
Enter. Och så ser jag det. Nej, det hade ju vänsterjusterat. Då klickar jag utan den. Cellen. Och använder mig utav de här ikonerna som ligger i justeringsregionen. Och lägger åt höger. Ser likadant ut nu. Förlaga, ange temperaturkolan. Och så min lilla inlämning här. Japp, det ser bra ut. Och så börjar jag med kokar. Jag skriver 100 här. Så. Och så, om det då kokar, då ska det ju stå 100 här. Och sen när man ändrar temperaturen, ja, då ska det ju stå framför de andra också. Så då ska jag nog använda absolut referens. Den här magiska saken som man får med F4. Cellen i fråga som jag är på nu ska vara lika med det som står efter ange temperatur kolon. Och eftersom jag tänker mig att jag kopierar det här till de andra cellerna sen, så trycker jag på F4. Bang. Och så står det då $D$5. Betyder att om jag kopierar den här cellen kommer den inte att ändra sig och rätta sig efter vilken rad den är på, utan den kommer stå så där hela tiden. Enter. Och jag skriver väl det här då på det här sättet. Alltså kopierar rad för rad. Nu finns det ju en liten hake här, och det är att nu syns ju det här hela tiden. Det får vi väl fixa på något sätt. Hur ser det ut i förlagen här? Ha. Okej. Det är för aktuell rad, fetstil och svarta bokstäver och gult i bakgrunden. Okej. Då tror jag så här att jag gör så här. Markera där. Jag börjar med den här till början. Och så går jag till villkorsstyrd formatering och ser ifall jag får någon Lidnersk knäpp. Lidnersk. Heter det Lidnersk? Lidnersk. På fusklappen så står det att koka ska indikeras när angetemperatur är större än eller lika med 100. Villkorsstyrd formatering går längst ner, alltid längst ner till hantera regler. Alltid. Klicka på den. Och jag ska nu göra en ny regel. Klicka på den. Ny regel. Alltid andra alternativet. Formatera endast celler som innehåller. Och så går jag ner här där jag definierar villkoret cellvärde. Det är ju rätt. Mellan. Det ska vara större än eller lika med 100. Större än eller lika med på detta sätt. Så, och så skriver jag 100 här. 100. Och vad ska då hända? Det anger jag ju i formatera. Klickar på formatera. Klick. Och jag kommer till tecken. Vad är det med tecken då då? Jo, då ska den vara fet. Och färgen ska vara svart. Okej. Och fyllningen går jag till. Den ska vara gul. Och så trycker jag på OK. Och så trycker jag på OK. Och så trycker jag på OK. Men titta. Funkar. Härligt. Okej. Då är det en sak här som jag är lite fundersam över. Hur i hela friden ska man få bort att det syns om det inte kokar? Nej, vi tar det sen. Nu går vi till nästa. Och alldeles för varmt duschvatten ska faktiskt också lysa nu. Och där har jag i min analys kommit underfund med att
om man har angett en temperatur som är större än 40, då ska det där synas. Då påminner den ringen väldigt mycket om den föregående. Alltså, markera cellen i fråga. Gå till villkorsstyrd formatering. Allra längst ner, hantera regler. Och ny regel. Och andra alternativet. Och cellvärde. Och då var det att det skulle vara större än. Större än 40. Större än 40. Jag skriver 40 här. Så. Och formateringen, ja, som förut. Nu står den i fyllningsfliken där. Då fyller jag i att det ska vara gult. Och att tecken går dit. Att den ska vara fet. Bang. Och att den ska vara svart. Bang. Färdigt. Okej. Jag ser ju här också. Det är så här det kommer se ut alldeles strax. Trycker på OK. Trycker på OK. Och se. Oj, oj. Härligt. Då tar vi nästa. Kan man väl duscha i. Och på min fusklapp så är det så att det är om det är mellan 30 och 40 grader. Mellan 30 och 40. Okej. Villkorsstyrd formatering. Hantera regler. Ny regel. Andra alternativet. Formatera endast celler som innehåller. Och ett cellvärde. Och nu står det faktiskt redan mellan här. Och då ska det vara 30. Jag trycker på tab. 40. Och klickar på formatera. Och som tidigare, tecken, fet och svart. Så. Och fyllningen ska vara gul. Trycker på OK och får en förhandsvisning. Så där ska det se ut om temperaturen är 40. Eller mellan 30 och 40. Okej. Ja, det funkar ju inte där. Eller så här, det indikeras inte nu, men det får väl ett tal mellan 30 och 40. Det bör ju vara 35 till exempel. Provar. Hopps! Där försvann formateringen på de bägge övre. Och gult framför kan man väl duscha i och 35 grader indikeras vara fint. Då så. Vi hoppar till nästa. Och kan man väl simma i. Då är det en temperatur mellan 22 och 35. Villkorsstyrd formatering. Hantera regler går vi alltid till. Så. Och vi gör en ny regel. Och vi väljer andra alternativet. Och ett cellvärde mellan 22 och 35. Och formatera. Klick. Och nu står vi i fyllningen. Då kan vi markera gula. Vi går till tecken och markerar fet och att det ska vara svart. Så. OK. Förhandsvisning. OK. OK. Funkar. Men nu ska vi se här. Nu lyser den här bägge, skulle det göra. Ja, alltså. De sammanfaller ju delvis då. De här bägge. Kan man väl duscha i och kan man väl simma i. Härligt. Så kommer vi till den här rutan lite för kallt att simma i för min del. Och där ska det vara. Om temperaturen är mellan 0 och 21. Då ska det här indikeras. Villkorsstyrd formatering. Längst ner. Hantera regler. Ny regel. Andra alternativet när jag väljer regeltyp. Formatera endast celler som innehåller. Och ett cellvärde som i det här fallet ska vara mellan 0 och 21. På detta viset. Formatera. Och
Tecken nu då. Fet och svart. Det är nästan så jag börjar kunna det här nu. Då är det den svarta istället. Och fyllning ska vara gul. OK. Förhandsvisningen. Japp. Okej. Okay. Syns där också förresten. Okej. Okay. Och jag provar väl med att skriva 18 här då. 1, 8, enter. Japp. Yep. Indikeras rätt. Och så den näst sista. Snart kan man åka skridsko och det är om temperaturen är 0. Ställ mig framför meningen i fråga. Och ja, nu börjar jag faktiskt kunna det här riktigt bra. Villkor, styr, formatering, längst ner. Hantera regler. Ny regel. Andra alternativet, formatera endast celler som innehåller. Och cellvärde mellan är det inte frågan om, utan det är om den är 0. Är lika med förstås. Var har vi det någonstans? Lika med. Och så skriver man nolla. 0. Och formatera. Och här står jag i fyllning. Jag väljer gul. Och jag väljer att tecken ska vara fet. Och svart. Klick. Okej. Okay. Det börjar bli lite enformigt där. Ja, men det blir ju så fint. Okej. Okay. Okej. Okay. Nu måste jag faktiskt testa det här. Genom att jag skriver en nolla i inmatningsfältet. Noll enter. Lite för kallt att simma i för min del. Ja, det var ju så. Och snart kan man åka skridsko. Den sista då. Det är om temperaturen är mindre än 0. Klickar i cellen i fråga som ska styras villkorligt. Går till villkorsstyrd formatering. Hantera regler. Ny regel. Andra alternativet. Formatera endast celler med cellvärde som är mindre än. Mindre än. Och då skulle det vara en nolla. Och jag trycker på formatera-knappen här. Och jag står i teckenfliken, väljer fet och svart färg. Bang. Här skulle man ju faktiskt kunna leka lite grann med färgerna om man hade lust. Men så är det inte i förlagan, så vi avstår. Vi skulle även ha gul fyllning på detta viset. Och trycker på OK. Och så fint det blir. Okej. Okay. Okej. Okay. Om man då skriver minus 1. Vad händer? Just det. Nu var det ju bara en liten sak här. Och det är ju att det skulle väl inte synas på de andra. Om man skriver minus 1 här. Enter. Då ska vi se här, ja, det kommer sms hela tiden. Det är ju bara den som eller den som har rätt gradtal i förhållande till villkoren här som syns. Och då får väl fixa det på något sätt. Är det något helt skumt eller? Ja, alltså det är ju inte det. Om jag tar och gör så här. Klick i första. Skift och nere, klicka sista. De här, de ska inte synas om inte villkoret är uppfyllt. Då är jag ju fiffig nog att säga att de här ska ha vit färg. Och vips så syns inga annat än det här som är hemligheten med trolleriet. Det var inte så märkvärdigt i själva verket. Men vi måste ju kolla här igen. Då. Funkar det här då? 100. Funkar utmärkt. Alldeles för varmt duschvatten, ja det är det verkligen. Och så kokar det. Och så tar vi 98. Verkar funka. Och sen här kan man väl duscha i, vad sa jag att det var för någonting? 35 kan vi ta. 35.
Och simma i det kunde man också då tydligen här, ja. Nu står det mellan, betyder uppenbarligen till, från och med till och med. Det får man se upp med om det är viktigt. Och sen lite för kallt simma i det då om det är 18 grader till exempel. Så ja. Och sen så 0 grader. Ja, lite för kallt simma i verkligen. Och snart kan man åka skridsko. Och är det då minus 1 så... Den modige ges ut på den tunna isen. Men man har ju säkerhetsutrustning med sig. Så det ska nog gå bra det här. Jag tror faktiskt att jag är ganska klar nu. Jag får titta på förlagen. Och nej, jag glömde ju faktiskt rubriken. Och den ligger på första raden. Så här. Och den går ifrån A till M. A till M. Vattnets egenskaper vid olika temperaturer. Och så det verkar som att det är tonat, ljusare upp till och mörkare ner till. Då får jag väl fixa det också då. Inlämning. A till G sa vi så. Men det här, stämmer det verkligen? Nej, M kanske det var. Så. A till M var det. Så. De cellerna ska sammanfoga. Det markerar att det är klick i första, skifta ner och klick i sista. Det har jag gjort. Gå till justering. Jag kan även gå till justering genom att jag högerklickar på det fält som jag vill justera. Och då kallas det för formatera celler här en bit ner. Klick. Vi känner igen den här fantastiska rutan här. Fönstret där jag kan ställa in saker och ting. Och se till att jag är i justeringsfliken och ingen annanstans. För då hittar jag ju inte rätt, utan justering ska det vara och jag sammanfogar. Så, på det viset. Och sen ska det ju stå någonting annat där. Det ska ju stå vattnets egenskaper vid olika temperaturer. Jag skriver det här då. Jag har skrivit någorlunda rätt. De flesta bokstäverna hamnar ju där de skulle och så vidare. Vattnets egenskaper i olika temperaturer. Och så tittar jag på förlagen och så ser jag att det ska ju vara centrerat. Okej. Okay. Då använder jag de här snabbikonerna faktiskt. Så. Och sen så ser det ju faktiskt ut som att det är väldigt mycket större bokstäver. Då tar jag väl och inledningsvis dubblar. Går start och här. Eller tre dubbla ska jag vara så modig. 24. Kan det vara rätt? Provar. Det var lite för stort. Är det så noga då? Ja, inte så noga. Men att jag har ändrat, det är viktigt. Att jag behärskar tekniken att få bokstäverna olika stora. Nu är det från C till K. Om man tittar där uppe. Därifrån till dit. Och i förlagan är det... Därifrån till dit. Ja, det är nog ganska så likt här, tycker jag. Och så tittar jag på radhöjden. Den är ju lite högre här. Det är ju nästan så att... Är den tre gånger en vanlig rad här? Ja, det tyckte ju vara, va? Och så tittar jag på vad är en vanlig radhöjd då. Högklickar på siffrorna och så tittar jag på radhöjd. 14,4. Jag rundar av det till 15 så det är lite lättare att räkna. För att jag vet att 3 gånger 15 är 45. Ja, jag provar. Radhöjden på den är då 45 istället. Så. Enter. Ja, men nu händer det. Nu ramlar det ner i botten här. Men då gör jag så här. Listig som jag är. Det är viktigt att man är i rätt cell. Klicka vid sidan och gå tillbaka om det råder osäkerhet. Det fanns ju fler sådana här amojänger här uppe. Toppen, mellan och botten. Jag väljer att det ska vara centrerat i vertikal led. Verkar det här nu någorlunda likt? Ja, det tycker jag. Så, och den skulle vara tonad. Frågan är om det där finns i justering, tror. Det tror jag nästan. Så formatera celler. Och så letar jag rätt på
Vi har ett tal, justering, tecken, fyllning verkar helt schysst faktiskt. Och här kan man ju tydligen välja färg. Och då undrar ju jag om jag kan välja toningar någonstans. Ja, men titta, det kan jag ju. Oj, oj. Och så finns lite olika varianter. Den och den och den. Men då tror jag ju att i förlagan var ljusare upp till. Man kan roa sig med att göra andra typer av toningar här. På det här skärtet. Inifrån ut och utifrån in och allt vad det är för något. Nu var det vågrätt och ljusare upp till. Vi kör på den. Färg 1. Jag undrar om inte det är precis det här han har använt. Provförfattaren. OK. Och trycker på OK en gång till. Och tittar på förlagen. Och det är tillräckligt likt. Med mitt tycke. Så, ska vi se här. Klickar vi till någon. Men sen har han ju en annan sak. Och det är en svart ram runt hela alltihopa det här. Och sen är det liksom lite marginal här. Från M ner till raden till och med raden 18. M. Det vill säga klick i första. Och sen raden 18 här. Och så ska man då ha ögon som kan följa raderna så här. Och klicka sista. Ska vi göra en ram runt det här. Och då är det så att det finns lite möjligheter här till höger om de olika teckenändrande funktionerna i teckenregionen där. Där kan jag välja tjocka yttre kantlinjer. Klick. Klickar vi sidan om. Gå tillbaka till förlagan. Är det samma? Ska vi se. Ja, jag vet inte riktigt vad han har gjort här. Det man kan se är att de här texterna börjar en bit in. Och då får vi nog göra det. Så. Om vi gör så här att vi markerar alla de där. Att det ligger blanka celler emellan. Det, ja just det. Det går ju inte det. Vi får nog göra så här då. Den. Kontroll. Den. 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 Och den. Därför att de mellanliggande raderna, de är ju inte sammanfogade. Och då funkar inte den här gruppgrejen jag ska göra här nu. Går till justering. Och då så har vi något som heter textjustering här. Vågrätt, allmän. Nederkant, ja det ser man ju inte nu. Indrag här, det verkar intressant. Jag provar med att trycka en gång, jag trycker två gånger. Jag tror två gånger kan vara okej. Så. Och sen så tittar jag på förlagan. Ja men nu är det väl himla likt alltså. Jag ser inga större skillnader just nu. Så. Ja det är ju det här med noll och så. Men grader står det där faktiskt också. Man får inte slarva. Ordet grader ska det vara efter inmatningsfältet där. Så skriver jag grader där. Ska vi se här. Är det några indrag där också? Eller går det ihop där? Ja, det är inget indrag där inte. Då ska vi se. Är det allt? Då, om man växlar fram och tillbaka lite snabbt så här så borde man ju se om det var. Och för säkerhets skull. Jag skriver noll där. Och då skriver jag noll där också. Så ser jag ju på en gång om jag har några skillnader. Om jag hoppar lite fram och tillbaka. Gör sådär också. Så. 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 Ja, det är lite skillnad. Men det struntar vi. Det är tillräckligt likt för att jag ska tycka att det här är klart. Under hela tiden jag arbetat här har jag inte sparat. Och det är slarvigt. Nu sparar vi. Arkiv. Spara och vi avslutar. Tack för mig.